Hej och varmt välkomna till en ny kvantastrologisk rapport med mig, Ivar Kristoffersson och vår firma Soul Warrior Energy. Det här kommer handla om uppladdningen fram till fullmånen den 17 juni klockan 10.30 här i Sverige. Och när jag spelar in detta så är det den 9 juni. Ungefär en vecka före. Och ja, det kanske till och med är 10 idag. Nej, det är 9. Jag ska beskriva processen fram till denna fullmåne. Som är en stor förlösning. För att månen kommer då att vara vid det galaktiska centret. Det stora, gigantiska svarta hålet mitt i vår galax, i Vintergatan. Det kallas också det kosmiska hjärtat. Det kallas den stora centrala solen. Som så mycket kunskap kommer till oss från och som vi delar med oss till. Och en interdimensionell portal som är liksom den största vi har. Och denna ligger då i astrologikartan på mellan 26 och 27 grader i skytten. Och där kommer då fullmånen att vara och solen i mitt emot tvillingarna. Så att för den här fantastiska fullmånen så ska jag dra en, jag kommer förresten också att ha en rapport om sommarsolståndet. Som också är en väldigt, väldigt stark energiportal. Och som i år sker på midsommarafton 17.55 den 21 juni. Men nu först, fullmånen den 17 juni, 10.30 förmiddagen. Då ska jag dra en runa för fullmånen. Det är fullbordan, det är skördetid. Det är förlösning, speciellt veckan fram till denna. Och det här är ju då min kära vän Fehu igen. Rikedom. Jag ska se så att jag verkligen, det är den första runan då. Ja, visst är det det. Och då, det är liksom som allting. Du bygger din egen sanning, kvantmekaniskt. Inifrån dig. Och därifrån får du din verklighet reflekterad tillbaka till dig. Men vi bygger ju det här i samarbete med hela vår kropp, celler, energier, eteriska kroppen, känslokroppen och tankarna. Och också med vårt omedvetna. Som ju är väldigt starkt och påverkat oss väldigt mycket, speciellt i den här patriarkala tiden som har varit de sista 8000 åren. Och vi tolkar då vår verklighet personligt. Så kommer det information från det galaktiska centret och så mixar vi ihop allting till vår egen privata individuella verklighet som ju är då unik för varje själ här på jorden. Och då behöver vi ha respekt för den här unika verkligheten. Och Fehu rikedom handlar då om att när vi mer och mer kommer till kärnan i oss själva. Gör det vi älskar, följer vårt hjärta. Då kommer den yttre rikedomen. Pengar eller i andra form. Kärlek eller i andra form. Det är väldigt viktigt här att se och djupare än bara det materiella. För att detta, om vi blir fäst vid pengarna till exempel som en energiform, då kan det tas ifrån oss. Men om vi följer vårt hjärta, det vi är här för att göra, vår egen mission, vår stjärnfrömission här på jorden, det är detta som genererar den stora lyckan här, att vi tillsammans kan bygga den nya tiden här. Och då får vi en total rikedom på alla plan. Och det är också det att när det är brist på kärlek i oss, då får vi också brist på rikedom. För då får vi det repliterat tillbaka till oss. Det är ett högt pris att vara, vi får betala om vi hela tiden är besviken på världen, besviken på allt som händer. Vi riktar utåt ilska och så vidare mot alla som styr, alla som, det priset vi får betala då att vi är fast i den här matrisen av skuld, skam, rädsla.
Och den kommer vi aldrig ut på det viset. Vi kommer enbart ut ur den genom tacksamhet. Andas, lev, fullfölj det du är här för att göra på denna jorden i denna fantastiska tid. Då skapar vi vår egen verklighet tillsammans i harmoni och balans. Vi är hur rikedom. Och sedan så ska jag då dra ett kvanttarotkort också för fullmånen här vid det galaktiska centret. De är också kunde inte vara starkare. Jag har aldrig varit med om någon fullmåne här vid galaktiska centret, vad jag vet. Och detta blir då nummer 5 i den stora arkadan. Nummer 5. Och denna måste jag slå upp. Det ser ut som Isaac Newton, måste jag säga. Vi ska se. Vad är för någonting? Ja, det var det. Newtons lagar av rörelse. Hero fant i tarotleken. Det representerar en ortodox och traditionell visdom från vår kultur. Hur informerar tradition ditt liv? Hur du går vidare? Hur informerar tradition ditt liv och hur du går vidare? Och det kan vi titta mer om i den här rapporten, för det här är de södra Norden som är traditionen och norra Norden som är vad vi gå till. Och den södra Norden ligger ju i stenbocken och norra Norden i kräftan. Och här har vi ju också karma då. Positiv, bra eller så kallat negativ utmanande karma. Som man så får man skörda. Och i detta livet så sker det väldigt snabbt nu när vi har den här övergången till fjärde och femte dimensionerna. Tiden förändrar sig, allting sker i nuet och så mycket händer. Då ska jag dela en karta här för detta. Vi ska se här vilken det är. Ursäkta. Jag har flera här. Det är inte så lätt. Ja, det var rätt. Vad bra. Tack. Ja, jag fick gå på känslan. Det var 3 stycken att välja på. Här ska vi se. Och då ska vi ta... Det första är när jag spelar in detta. Jag ville bara visa för att Venus har precis kommit in i tvillingarna här. Och Venus i tvillingarna, Venus är ju vår kärlek, en gudomlig kvinnliga energi. Och i tvillingarna är det, vill socialisera, vill andas, vill leva, vill uttrycka sig, vill vara kommunikativ, vill vara nära sina kärasta och sina kära. Mycket, mycket fin, djup energi som Venus, den gudomligt kvinnliga energin som vi nu skapar tillbaka till jorden. Att ta ledningen tillsammans med den förändrade gudomligt manliga energin här på jorden. Och efter den 26 juli kommer det ett nytt galaktiskt år. Enligt den här kalendern. Galactic Calendar. Och detta är det feminina energins återkomst på jorden i full skala för första gången på 13 000 år. Som aldrig förr. Och då ska vi se här. Vad som händer också i uppbyggnaden till fullmånen, det är att solen passerar Orions bälte. Och det kommer jag in på i fullmånarapporten, för det har väldigt stor betydelse. Och det innebär att här när jag spelar in den nionde så är ju solen mitt emot Jupiter. Och i en väldigt stark kvadratur till Neptunus. Så det här har gett de sista dagarna en stor expansion kring vår ande, kring illusioner, kring de ideal vi har. Vi kanske sätter personer på piedestal. Och kring att nå källan, kring djupet det här, kring att hitta visdomen i oss själva och verkligen lita på den och uttrycka den. Och skapa den här nya tiden tillsammans. Här. Och Mars vill jag också visa här, den nionde är här vid Sirius. Den kungliga fixstjärnan Sirius som är så viktig för jorden.
som också sände information till oss och som tillsammans med aktuarianerna hjälper oss väldigt mycket i den här processen. Vi har också Venus vid Plejaderna givetvis, våra föräldrar som också är väldigt bidragande i den här enorma förändringen som vi går igenom nu. Men just den här T-kvadraturen till Neptunus här med solen kan ha inneburit utmaningar här de sista dagarna. Och det fortsätter då för att solen är i opposition till Jupiter. Så att det som inte är din sanning kommer upp och du får bearbeta, du blir triggad. Och då har vi den här stora i kräftan. Men jag vill övergå då till fullmånen. För det där var uppladdningen som pågår veckan före. Och då är det alltid, inför en fullmåne, är det alltid en förlösning av det som finns i oss som behöver komma upp och befrias, släppas loss känslomässigt så att vi inte ligger kvar i depression eller ilska eller vad det än är som finns i oss. Här har vi då fullmånen, 25 grader, 53 minuter i skytten och så då i tvillingarna. Och här finns då det galaktiska centret och månen här. Och det ger ju den kvinnliga energin, månen, urmodern, styrare och kräftan, drottning Omma på Omberg, den kärleksenergin, en sån kontakt med känslorna och på galaktiska kontakt, ursprungskontakt. En sån djup känslighet, och det är svårt att beskriva detta med ord, jag försöker med hela min kropp på olika sätt. Orden har sina begränsningar här. Här gäller det att ta in en vibration, känna, lita på den, tömma sitt huvud, det är ofta väldigt bra, för det är en massa tankar här som snurrar, hur man vill ha det, hur man haft ha det. Speciellt eftersom solen är här vid Orion. Orion är en mästarenergi. Det är Orions bälte, ligger här nära. Men det handlar då också om dualitet och separation när det gäller tankeverksamhet. Det är mycket logik kring det här. Typiskt tvillingarna när man är, ja, som jag ser det, i de lägre oktaverna av tvillingarna. Att det är logiken, det är det vetenskapliga som styr. Men det har ju sin plats i världen. Vad vi nu behöver få tillsammans är tanke och känsla, intellekt och hjärta. Att få tillsammans de delarna, då får vi inte förskjuta någon av de delarna. Utan vi måste ta med oss Merkurius, som ju ligger här nu, hunnit i kapp till fullmånen här. Och fullmånen är då den 17 klockan 10:30. Då har Merkurius, som styr tvillingarna här, hunnit i kapp Mars och ligger mitt emot Saturnus och Pluto här. Det är oerhört starkt. Jag ska bara säga det, att det kan hända jättemycket. Och ett sätt att komma ur de här tankemönsterna vi har, de symboliseras ofta av Kiron här också, att hela dessa gamla programmerade mönster som kommer ur den här kidnappade matrisen som vi har i det gamla 1260-systemet. Det kommer ur vår barndom, speglat av våra föräldrar. Det kommer ur den kultur vi har fötts in i, ofta väldigt utmanande eftersom vi är stjärnfrövarelser här på jorden för det här uppdraget i ljusets tjänst. Först behöver vi alltså stilla våra tankar, bli helt stilla, tomma i oss. Meditation har hjälpt mig så oerhört mycket. Att på sitt eget sätt hitta kontakten i sig själv med alltet. Och då behöver man stilla den där oron, de här tankarna och de här känslorna som, och ja, man behöver inte stilla känslorna förresten. Det är tankarna som behöver stillas och de får vara, men man tar inte så mycket notis om dem och då släpper de sitt grepp. Och känslorna behöver få levas ut och släpper de sitt grepp. Hat, sorg, glädje, gråt, lycka eller allting vad det nu än är. Det är livet som människa här. Och här är vi ju i kräftan nu, som har så mycket med känslor att göra, som har så mycket med urmodern, den feminina, närande inre barnet. Och här ligger då Mars och Merkurius tillsammans här, vid också norra Norden, som är vad vi känslomässigt är på väg mot. Vi är på väg mot en kultur som är helt annorlunda än den vi har vuxit upp i.
Vi gör inte bara ett skifte, vi gör ett paradigmskifte, vi gör ett kvantsprång av oändliga mått. Att gå från en väldigt tung, mörk, instängd värld med massa regler styrt av det gamla patriarkatet, stenbocken här, Saturnus, till den nya tiden när vi lever tillsammans i fred, harmoni och känslor. Alla får visa sina känslor, men man bryr sig inte om andra känslor, man tar hand om sitt eget. Då behöver man inte bli triggad, man behöver inte, man litar på livet, framförallt detta att lita på att urmodern, kräftan, månen, drottning Omma, universum vill väl. Det finns en omsorg, en närande kraft här. Ta hand om vårt eget, ta hand om vårt eget inre barn och då blir allting bra. Och här har vi då det här som kvantarotkortet pratar om. Södra Norden här vid Lyrans konstellation. Vårt ursprung. Och här där Saturnus är, där Pluto är också. Där människorasen först inkarnerade här i Vintergatan för själar, alltså för många miljarder år sedan. Och sen skapade plejaderna den här nuvarande rasen för sig 200-300 tusen år sedan. Och sen var det Lemur och Atlantis, och så kommer vi till den här magiska tiden nu. När vi äntligen gemensamt, så många ljusarbetare här på jorden för att förändra det här kidnappade systemet. Att gå från mörker till ljus. Och då har vi ju med oss karma också som är utmanande. Vi har ju med oss så mycket att ta hand om, och detta kommer ju upp nu givetvis i den här tiden. För att när vi ska bli ljusvarelse här på jorden i den tredje dimensionen, kunna leva både i femte, fjärde, tredje dimensionen här, då behöver vi vara rena. Då kan vi inte vara dömande, giriga, egoistiska på fel sätt och så vidare. Då behöver vi ha den allomfattande kärleken, för annars så kommer vi inte in i femte dimensionen. Så enkelt är det. Och det som också är så enkelt på ett vis är att vi var och en skapar vår egen verklighet. Och därmed så vill jag med de här rapporterna och vi, Lisa och jag med Soul Warrior Energy, ge information om självkännedom, och det kan du också få mycket genom astrologi, genom horoskop och sånt. Men också ge information vad som händer i denna tid. Och här denna fullmånen är ju alltså en magisk tid för att hela tanke och intellekt. Och, och då kan den gamla visdomen från Orion komma fram på ett nytt sätt. Det är ingen slump här att Venus vid fullmånen är vid Aldebaran. Den kungliga fiskstjärnan Aldebaran, tredje ögat, buddhastjärnan. Ingenting är en slump. Och de tre stora pyramiderna i Giza ger så mycket vägledning. Byggda av Thoth, Isis, Osiris och andra. För många, många tusen år sedan säkert. 12-13 tusen år sedan, men det kan också vara ett helt 26 tusen år till, så att säga 36 tusen år sedan kan det också vara, eller 38 tusen år sedan. De är alltså urgamla, och det finns så mycket visdom lagrat i matematiken där och i dessa byggnader. Och en av kungens kammare, och Osiris kammare, underjordens kung, som nu ligger 10 grader i jungfrun, pekar mot Orions bälte. Och Isis kammare, drottningskammare, pekar mot Sirius som finns här vid 14-15 grader i kräftan. Vi behöver stiga in i den kärleken till oss själva, om vad är det jag är här för att göra. Och då har vi sån hjälp av Venus här som ger oss den här, kommer här och ger oss den här kärleksfulla förklaringen till allt det som hände.
Vi har också Neptunus så starkt inblandad som ju är vår ande. Jag pratade innan om att solen var i en kvadratur. Den finns fortfarande här på väg upp till den här fullmånen. Men själva det här Merkurius Mars då är ju i en trigon, en lättflytande energi till Neptunus. Och också är då en sextil till Saturnus. Att när vi hittar rätt så kan vi manifestera Saturnus här. Och vi kan förändra Pluto här, våra liv. Vi kan bygga på ett helt nytt sätt. Ett helt nytt sätt. Där vi gör det inifrån oss själva. Vi ser kärnan, vi tittar inte bara på det yttre. Vi blir inte fästa vid saker och ting. Vi fästa vid kärleken, vid energin, vid livet. Och göra det som verkligen du brinner för, jag brinner för. Och förmedla detta på något sätt hur det än må vara. Och här har vi då gyllene tillfällen att genomföra detta. Och detta kommer upp ännu mer sen också med sommarsolståndet som kommer vara då 0 grader i kräftan här. När solen står som högst här på norra halvklotet. Se om det är någonting mer. Ja, jag tror att det här är vad jag vill förmedla. Det är också en det här Pluto-Saturnus södra Norden här i stenbocken. Var inte för allvarlig, säger jag. Se det hela som en lek, ett spel, en förändring. För att det ger så mycket kreativitet att slappna av och ha roligt mitt i alltihopa som sker. För att det som sker är fantastiskt. Det är fantastiskt. Det första gången själar går från ett sånt mörker till sånt ljus i ett liv. Detta livet som vi nu tillsammans genomför här på jorden. Och vi är ju ljuset från norr. Vi har Omberg, vi har drottning Omma, kraftcentrum, Sveriges hjärtchakra. Och nu så kommer ju månen då att vara vid det kosmiska hjärtat, den stora centrala solen. Njut av ditt liv. Det bästa du kan göra för att nå en högre frekvens är att ta hand om dig själv och på alla sätt och vis gör snälla saker till dig själv. Ge dig själv all den självkärlek du är värd. Då kommer ditt liv att transformeras. Att då vibrerar du på ett helt annat sätt. Tack för att du lyssnar och ha en riktigt bra fullmåne.